jag håller på att lära allt jag kan. Matadoren lär han allt du kan. Okej. Okay. Då kommer han med köttet, ja. Ja, eller hur? Och sist kom matadoren. Och här är det alltså att se till att hålla elden igång. Precis. För det kyler så mycket. Precis. Och går saker och ting åt helvete, vilket du gjort, du gör som matadoren. Så, det syns att jag gjort.